Han berättade när han var liten och höll på att träna på att hålla andan. Nej. Han fyllde år och fick Guinness rekordbok i present. Och sen så läste han ju om den här som kunde hålla andan i 14 minuter. Alltså en morgon när han och gubben skulle ta det obligatoriska morgondoppet, då tänkte han att nu skulle han visa vad han hade lärt sig. Så David hoppade i på en gång när han kom ner och simmade ner till botten, fick tag i något att hålla i sig. Och sen stannade han där på botten skitlänge. Ja, vad hände då? Gubben, han märkte ingenting. Han hade väl typ glömt att David var där. Nej, men han kom ju upp i alla fall. Som alltid. Ja, som alltid. Kanske är det samma drivkraft nu som då. Vad skulle det vara med nu? Att han bara vill att någon ska se honom. Familjen är viktigast. Jag vet det.